Vi ses om 9 timmar. Typ 40 min. Jag är sen som vanligt, men vi ska då till Malmö central för att ta tåget mot Stockholm central. Så nu drar vi. Alltså jag vet inte vad jag är. Ja, alltså jag typ är på väg mot Gamla stan, jag vet fan. Jag skojar. Men jag försöker liksom hitta civilisationen, det är det. Tjena boys. Tjena! Vi är framme i Stockholm, vem har jag med mig? Sente, vi too. Yes, det var typ en 5-6 timmar lång tågresa. Jävligt jobbig faktiskt. Jag satt i djurvagnen för att jag tog den så här sista minuten för 200 spänn. Och det luktar fan piss i den här vagnen. Ja, men det är SJ, vad ska man säga. Nu är vi framme här. Vi är med boysen och vi ska dra och käka. Antagligen så blir det BAP. Och de flesta vet nog redan vad BAP är. Det är ju liksom en borgarrestaurang. Sa man? BAP. B-A-P. B-A-P. Och där ska vi käka och pissa, för jag håller på att pissa på mig. Alltså jag pissar inte på hela tågresan, för jag vill fan inte använda det dasset. Jag har typ använda så här offentliga toaletter. Men nu ska vi då käka och pissa och må bäst. Min kamera dog tyvärr, så nu kommer jag att vlogga med min iPhone X istället. Jag hoppas att det är lugnt. Men vi sitter inne på BAP i alla fall. Jag är på toaletten nu och jag kan säga att toaletten är jävligt fräsch. Jag kan visa ut också. Ja, alltså jag diggar i alla fall toaletten som fan. Det är typ viktigt när man ska käka. Nej. Vi ska i alla fall gå upp och beställa en boja nu. Så, let's go! Pastramin? Ja, det är strimlat kött kan man säga. Väldigt fint. Och nu tog en tryffel och tryffel och twang och allihopa. Jag måste äta nu, jag kan inte hålla mig. Filma nu. Nu kör vi första tuggan någonsin på BAP. Det är en bra tugga. Det var en ärlig åsikt. Det är en bra tugga, Ulrik. Ja. Det är kladdigt. Det är gott. Och det är så jävla nice. Alltså det är en bra... Alltså, helt ärligt. Det är så här en boja ska se ut. 10 av 10. Och Gert, de säger att... Det är ingen skog på den. Det är ingen jävla skog. Och de säger att smaken försvinner lite om man tar en till kött. Men jag tycker faktiskt inte det. Ja, alltså det här är fint. Det här är så jävla vackert. Ja, nu ska jag äta mitt här också. Mm. Går det bra, sa hon? Sådär, då var vi framme. Vi är hemma hos ingen mindre än Sande V2. Ja, så vi är framme i Stockholm och jag åkte i alla fall tåg hit.
Det tog ungefär typ 6 timmar. Och för er som inte vet har jag aldrig flygit förut, vilket är jävligt sjukt. Jag vågar typ inte. Alltså, jag har typ byggt upp en liten skräck för... jag har aldrig testat det, jag vet inte hur det känns. Jag är lite nervös. Men idag var en riktigt jobbig tågresa faktiskt. Jag lyckades få den sista minuten, så det var svinbilligt, 200 spänn. Men jag hamnade i typ djurvagnen, så det var en massa hundar och skit runt om, och det luktade fan piss där inne, alltså helt ärligt. Men det är det man får ta, alltså 200 spänn, det är ju inte mycket för att åka till Stockholm, det är ju typ ingenting. Men det var inte bara det, utan det satt ju en familj bredvid mig då. Men de hade i alla fall en liten bebis på typ så här 2 bast. Och den här bebisen, den, vad gjorde den, sa man? Den skrek och den bajsade. Den skrek och den bajsade. Det den här familjen gjorde då, det var att de tog bebisen och la den i en sån här liten typ, alltså jag vet inte, det är en sån här korg man kan typ hålla i, alltså en sån här, ja, ni fattar. Och så satte de den bredvid mig, för hon som skulle sitta bredvid mig egentligen, hon hoppade på i Lund tror jag det var. Och så satt hon där typ en liten stund, och sen får hon panik och bara tar sig sin katt som hon hade i en liten typ väska, och bara typ behövde springa av tåget av någon anledning. Så petade hon på mig och bara, du, kan du ta ner min väska, jag måste hoppa av. Jag bara, vad fan. Så jag bara hjälpte henne och slängde av väskan liksom, och så åkte tåget. Så den här familjen såg allt det och fattade liksom att hon ska inte åka med här, så platsen är ju ledig. Så efter att den här ungen hade liksom bajsat så typ, alltså jag tror helt ärligt att de pallade inte sitta och lukta. Så de tog ungen och la den bredvid mig, så jag satt ju där och... Vänta, säger du bebis eller bebis? Bebis, förlåt. Du sa bebis innan. Jag sa bebis, okej, okay, bebis. Jag fattar inte folk som säger bebis. Det stavas ju så, men det är så här, bebis. Alltså, skåningar, ni förstår mig. Ni, eller... Jag säger en bebis. Okej, okay, jag säger är. Bebisen. Man säger inte, alltså det, man skriver inte så. Ja, jag men språk med Sampe V2, vilka startar en sån serie snart. Exakt. Ja. Men sen ni kom fram, som sagt, då såg ni själva video till BAP. Och jag har ju aldrig käkat BAP förut, men jag vet att Samuel har snackat som fan om det. Och jag har velat testa det hur länge som helst. Och nu fick jag äntligen göra det. Och en helt ärlig review, det var nice som fan. Alltså deras burgare, som man säger i Stockholm, burgare typ. Ja, de var jävligt goda. Och så den här tryffen också, den var jävligt fin. Och big shout out till deras sötpotatispommes. De var krispiga, de var inte för mycket salt på dem. Och det var så jävla mycket smak i dem. Jag älskar sötpotatis. Och jag har käkat det på många ställen. Jag brukar välja det för vanliga pommes, förutom på typ Donken och Max och sådana grejer. Men jävligt goda var vi i alla fall. Vi ska i alla fall gå och lägga oss nu tror jag. Klockan är som sagt 3. Och vi vill ändå kunna gå upp ganska tidigt imorgon och hitta våra grejer. Och kanske ta dopp tidigt på dagen. Kanske ut med båten, jag vet inte. Vi kan se vad som händer. Vi ska även basta någon dag, för vi har bokat... eller vi ska boka i alla fall, eller jag vet. De har typ fixat bastun här nere vid där Samuel bor. Och det är jävligt nice. Jag kommer ihåg för typ 3 somrar sedan. Allt vi gjorde var att bada, basta och åka båt. Det var så jävla nice. Det är, alltså sånt kan jag inte göra i Skåne. Jag kan ju bada havet liksom. Men inte de andra. Jag kan inte åka båt och jag kan typ inte basta. Jag har ingen bastu själv. Men de har en här nere precis vid stranden, precis ute på bryggan, som typ alla i området som bor här får lov att använda. Och den är jävligt nära. Eller jag har inte sett den nya. Jag har faktiskt inte sett den, så jag vet inte hur den ser ut. Men den förra var ganska fräsch för ändå inte var så jävla ny. Men hur som helst, vi ser vart vi hamnar. Wow, alltså god morgon på er, god morgon. Eller det är ju inte morgon, alltså klockan är ju så mycket så 14.59, så klockan är 3. Jag och Samuel har sovit ganska länge idag, för det blev väldigt sent igår också. Klockan blev typ, vi gick och la oss typ 5, fanns att redigera, skulle lägga upp videon och allt det där. Det är nice i alla fall, vi har fint väder, man vaknar upp till detta vädret här, alltså det är ju underbart. Och för er som inte vet så, alltså Samuels hus är typ livsfarligt, för det är typ så... Ja, jag vet inte, det är typ så här 8 meter ut. Planen idag i alla fall är typ att vi ska dra och bada tror jag. Theo är på väg hem och han har med sig Fredrik, Matte och Repex. Och Danne faktiskt. Så vi ska typ ner till stranden och chilla lite, jag kanske kommer att filma det. Men jag hoppas att vi ska bada idag i alla fall, för det är typ så 28 grader ute. Vilket är jävligt nice, det är inte för varmt, man kan andas. Men i alla fall... Så någonting ska vi göra i alla fall, så jag hoppas att ni är taggade på det. Så ja, men då rör vi på oss. Skönt. Oj nej, nu. Nej men alltså, nu stänger vi av planen. Nej, nej alltså. We were friends playing hide and seek. Ja, det var det. Vi går nu, seriöst. Ja, det är typ 28 grader varmt ute, solen skiner. Kom, vi drar. Vi drar.
Okej, då är vi framme. Det är dags för bada. Åh jävlar. Okej, Fredrik hoppar i först, men spänn badbyxorna. Om vänta, armband. Vänta lite Adam. Ja. Armpuffarna, ta dem. Det fan det dör. Jag vet inte, det kanske är någons. De här. Jaha, han skiter ut. Kör. Det där var en fin dykning. Det funkar. Ja, jag vet. Var det skönt? Det var gött. No, nothing can come as close as you when you hear the wind blows, but through this unstoppable storm of love remains, it drives me insane. I feel we got so far in the game, now everything's on fire. How to make it come again? We're crashing like a plane, and they say no rainbow. Vi har pallat över till en öde ö. Jag vet inte, jag tror det kallas för typ fågelön eller något sånt. Vi där borta på en. Alltså detta är typ en spöker, alltså ingenting bor här förutom fåglar. Så vi ska gå runt och leta efter lite lik. Vi ser vad vi hittar. We got so far in the game now. Everything's on fire. How to make it come again? We're crashing like a plane. This is such a scary place to be. We know we are for life, you see. There's nothing left to do. Although no rainbow without you. Okej, vi är tillbaka nu. Jag hoppas att ni hör vad jag säger, för det blåser lite här. Men som sagt, vi paddlar ut till den här ön. Och sen stack boysen, Daniel och Fredrik tog båten. Och ja, lilla, vet vad här, du. Ja, eller ja, tanken var ju faktiskt att jag skulle simma efter dem. Men sen så vågade jag typ inte, för jag hatar egentligen vatten. Eller jag hatar inte vattnet, jag hatar typ det som finns under, typ fiskar och sånt. Men jag simmade typ halvvägs, höll på att dö vid halva vägen. Och så fick Daniel och Fredrik rädda mig. Vi får se vad som händer nu, vi kanske badar lite till. Vi väntar fortfarande på Theo och Matte. Och Repex, de är inte här, vi vet inte vad de gör. Då kommer väl snart, vi får se. Kiki, du gillar mig. Nej, jag gör inte det. Tja, tja. Vad gör du? Vad gör du? Det är inte ens mina skor. Vem sa det? Det är min kompis Jalle. Ja, men då är det lugnt. Men fan. Här finns några torrkammar. Här finns en bastu här, men... Ja, tjena! Bara jag som ska vara där, det är helt sjukt. Jag ska också vara. Hoppa ner med kameran. Ja. Vad vill ni se för något? En triple flip, kvadrat, en double flip, eller kanske en side flip. Kör, kör. En Molly back eller? Ja. Hej då! En vanlig bag, vi kör. Tja! Jag kan stimpa! Han kör, han kör, han kör dit! Ja. Men ni ska filma här sidan innan. Landat på huvudet. Kom igen. Fan. Jävlar! Jävlar! Vi badar! Det är du och jag har två kameror, men... Ja. Det är fan gött nu. Ja. Nej! Fy fan. Jag satt precis inne på datorn och höll på att redigera en video. Just denna video ni kollar på. Och jag tänkte jag gå in på min YouTube-kanal bara för att kolla en liten grej. Jag har nått 5000 prenumeranter. Tack! Tack så jättemycket. 5000, jävlar, det är mycket folk. Tack som fan, det är ett stort nummer, så det är halvvägs till 10 000. Ja, men det är grymt, det är grymt. Tack, tack så mycket. Jag vill göra en lite specialvideo för er och jag vet inte vad det ska vara för något. Jag tycker nästan att ni ska få bestämma detta. Så kommentera vad jag borde göra för specialvideo. Alltså det kan vara vad som helst. Ni kan be mig göra typ ett prank. Ni kan be mig göra någon challenge. Alltså vad som helst, bara någonting ni vill se. Det här ska firas i alla fall. Tack, tack, tack så grymt.
mycket. Jag och Samuel är hemma nu i alla fall. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Vi ska väl chilla, jag ska så redigera. Jag tror jag avrundar här faktiskt. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Tack för 5000 prenumeranter. Så ses vi i nästa video. Glöm inte att gilla, att kommentera någonting jag ska göra. Och prenumerera. Glöm inte att följa mig på Instagram. För att jag är okej aktiv där. Men jag älskar Instagram. Jag tycker att det är nog min favorit. Det är den jag använder mest. Men Snapchat också. Ibland så ligger upp stories. Jag kan bli mer aktiv. Men just nu har jag typ 200 tittat på mina stories. Så jag lägger inte upp så mycket där. Men lägg till med det också så kanske det blir mer. Det blir kul i alla fall. Jag kommer skriva antagligen allt här på skärmen. Och lägga det i beskrivningen. Så då ses vi. Ha det så jävla bra. Så ses vi. Tack och hej.